Hjärtligt välkommen till veckans purfärska avsnitt av Klart. Podcasten om hur vi med hjälp av god struktur i arbetsvardagen får en behagligare tillvaro. Jag heter David Stjärnholm, jag är struktör och idag handlar det om ett ödesdigert men ack så vanligt strukturmisstag. Det händer nämligen att någon, en kollega till exempel, ber oss göra något och vi svarar: ja visst, det kan jag göra. När behöver du det? Kollegan svarar: det är inte så bråttom, det är lugnt. Det var ju skönt att höra. Då kan vi prioritera andra uppgifter först. Men där gick vi bet. För någon dag senare kommer kollegan förbi igen och frågar: du, har du hunnit fixa det där? Jag skulle behöva det nu. Och nu är det ett ovanligt dåligt tillfälle för oss att göra den där saken utan att begå våld på vår egen planering. För nu har vi andra uppgifter som för oss har mycket högre prioritet. Återigen har vi fått erfara det bedrägliga i det diffusa. Lugnt för mig kan betyda något annat för dig. För mig är det kanske i nästa vecka och för dig inte under dagen, men helst imorgon bitti. Vi är ofta smärtsamt medvetna om att upplevelsen av vad som är bråttom är högst godtycklig från person till person. Men åtminstone jag hade inte reflekterat över att också i lugnt gömmer sig en strukturfälla innan min adept Malin berättade om en episod som belyste just det här problemet. För att vi missuppfattar hur snabbt något ska vara klart följer krokben för vår struktur är det att vi ställs inför en prioriteringssituation där det för en del av oss är lätt att prioritera kollegans brådskande uppgift först. Vår planering spricker och vi får trycka in några timmars övertid i alla fall fastän vi tyckte att vi var ute i god tid. Gör så här. Från och med idag, om inte förr, nöj dig inte med ett det är lugnt när du får en uppgift delegerad till dig. Ställ en kontrollfråga för att göra förväntningarna tydliga. Svara till exempel: vad bra. Går det bra med tisdag eftermiddag? Har du lätt att överleverera, lägg då på 50% av kalendertidsåtgången som du först uppskattar. Eller om du djärv, testa att dubbla. I värsta fall så prutar ju kollegan och ni kommer överens om en något snabbare leverans trots allt. Vad leveranstiden än blir, är ni bägge då mer säkra på vad ni kommit överens om? Det som först var lugnt är nu onsdag klockan 10. Du har lättare att planera ditt arbete och minska risken för att stressa att bli sen i onödan och för kollegan öka chansen att det den delegerat blir klart i tid. Hur gör du för att komma fram till en tydlig och rimlig deadline för de uppgifter du får delegera till dig? Har du någon särskild metod som gör överenskommelsen glasklar mellan dig och motparten? Jag är nyfiken av mig och vill gärna höra hur du gör. Så mejla mig på david@stjernholm.com. Varje strukturknep som förenklar vår tillvaro är guld värt, så varmt välkommen att höra av dig. Jag är idel öra. Och tack för idag. Nästa vecka är det påsk och då tycker jag att vi tar ledigt. Nästa avsnitt kommer därför först veckan därefter. Vi hörs då.